gick alltså och valde en bok här. Och du stannade på sida och valde ordet hårig. Finns det någon chans att jag skulle kunna veta egentligen vilket ord, fast en annan kunde ha valt också, eller du? Nej. Nej, okej. Jag ska se här. Kan du hämta det där guld? Jag ligger ett guldkuvert här, jag hade Kerstin. Jättebra. Tack. Du är lite hårig. Ja, lite grann. Ja, fin. Gå nu. Så, iväg nu. Här har jag din julklapp här, Kerstin. Är du säker? Du vill inte ändra dig? Nej. Okej. Okay. Ser du vilken symbol han tänker på, Angelica? En stjärna. Det är en stjärna. Ett rött kort. Det är rutor. Okej, siffran. Två. Det är rutor två. Det är rutor två. Snyggt.